släpps den 5 augusti. Jag ser mycket, mycket, mycket fram emot det. Och jag önskar att jag får höra låten där Busta Rhymes är med och där Snoop Dogg är med. För de är faktiskt också med på den här skivan. Och det känns som att Calvin Harris inte riktigt kanske har släppt de låtarna som är de bästa från albumet i och med hans ledsinglar. Jag tycker det är smart när artister gör så. I och för sig så har de ju chansen till att så här, testa på om folk kommer gilla plattan, om de släpper typ den bästa. Kanske som är lite the tune av it all. Men jag tycker också att det är smart att släppa kanske den sämsta singeln. Fast nej, då kanske inte folk kommer vara intresserade av plattan i och för sig. Okej, släpp en medelsingel.